Men vilken förmåga de som vill bli entreprenör måste ha. Hur läget Outsiders? Det är Ricardo Kuanuka här idag med Jasmin från Attitude. Och välkommen Jasmin. Och som jag har pratat med dig innan, den är WebTV till att uppmuntra andra att växa och våga göra vad de vill göra med sitt liv och skapa deras dröm. Okay? Så tack så mycket att du är här. Hur identifierar du en entreprenör? För mig är en entreprenör någon som vågar göra någonting nytt, vågar ta ställning, vågar driva saker som inte har funnits eller görs innan och skapa också möjligheter för andra att växa i verksamhet eller att göra produkter eller tjänster som får andra att växa. Det är för mig en entreprenör. Varför identifierar dig själv som entreprenör? Ja, men jag känner ju mig... Ja, men det måste finnas en viss risk i det. Man måste våga göra någonting och driva saker och ting, driva frågor, ta ställning som jag sa innan. Och det vi har gjort här, det är ju att vi jobbar med att skapa möten. Vi tycker möten och konferenser är ett fantastiskt medel att göra en skillnad i världen. Vi drivs egentligen av samhällsfrågor, det är ju det vi vill göra. Vi vill förändra världen och göra världen lite bättre. Och vi tycker att möten i sig är ett fantastiskt medel att nå den typen av mål. Och det vi gör då, det är ju att få folk att träffas, prata för att de ska då hitta nya lösningar, nya samarbeten, nya liksom. I det kan du ju bli entreprenör. Och det är väl också det drivet vi har, är ju att hela tiden se att hitta styrkan och kvaliteterna och modet hos den enskilda personen. Att driva sina frågor och göra det tillsammans, skapa nya affärer och företag. Som i sin tur dessutom leder till nya jobb. Men vilken förmåga de som vill bli entreprenör måste ha? Om du skulle ge 3 olika förmågor som de skulle börja med, vilken du skulle säga? Mod är ju det. Jag tror man måste ha mod och inte liksom vara så rädd för att vad folk tycker. Man måste kunna släppa det. Man måste kunna släppa kontrollen. Du måste våga misslyckas annars och du kan inte tro att saker och ting blir bra eller perfekta direkt, utan du måste det är bara att köra, det spelar liksom ingen roll. Jag tror en jätteviktig del är att dela med sig. Du måste dela med dig och våga släppa in och lyssna på andra och ta till dig vad som händer. Våga börja skriva på ett förslag, dela det med andra och se vad som händer när det byggs på. Det tror jag är liksom kraven för att bli en duktig entreprenör. Du kan aldrig veta vad som funkar innan du börjar. Så börja göra. Och så samarbeta med andra människor. Nu vet jag inte om det var 3, det kanske var 6. Ja, det är perfekt. Det är det viktigaste, det är energi. Tack så mycket. Och en fråga, har du varit anställd någon gång i ditt liv? Ja. Och hur känns det för dig? Och varför fortsätter att du inte blir anställd? Nej, jag kan inte vara anställd för att jag ifrågasätter mina chefer hela tiden. Jag är en usel anställd. Och det är också lite med glimten, det är inte för att jag har haft massa dåliga chefer, det är ju bara för att jag är som jag är. Men det är också det att jag tycker att man framförallt kanske som ledare och chef ska kunna ifrågasätta saker och hela tiden omvärdera och ompröva. Det betyder ju inte att jag är kritisk, men det betyder att jag tror hela tiden det finns bättre sätt att göra saker och ting. Och det är tillbaka, då måste du lyssna och ta till dig. Och jag som anställd tyckte ju att detta var självklart, men det är klart att ha en ifrågasättande anställd hela tiden, det blir en krock där om man då inte är en chef som kanske alltid tycker det, att allt ska ifrågasättas. Så jag känner att det är bättre för mig att vara chef än att vara anställd. Jag hade inte velat ha mig själv som anställd, så kan man väl säga. Jag förstår. Okej. Men vad är framgång för dig? Vad är att bli framgångsrik för dig? Ja, men för mig är ju framgång att jag lyckas med det vi gör, våra olika event eller möten, konferenser eller initiativ. Att vi ser att vi gör skillnad. Att det blir någon skillnad, att folk börjar prata om det eller i faktiskt vardagen gör något annat. Tack vare att vi har varit inne där, sagt något eller coachat dem eller vad vi nu har gjort. Då är det ser jag som framgång. Eller att jag får andra att växa. Medarbetare eller andra vi jobbar med. Det är liksom... Och jag har bara 2 till. Tror du på livssyftet?
Tror du det du gör, vad du är passionerad och det är ditt livssyfte? Ja, men jag kan ju inte, alltså det är ju också det här, varför väljer jag att bli egenföretagare eller entreprenör? Jag måste jobba med grejer jag tror på. Det är ju inte så att jag går till jobbet och sen går jag hem och så gör jag något annat. Hela alltet drivs ju av att i min vardag, hemma, i privat, på jobbet så drivs jag i samma frågor. Yeah. Jag vill göra saker till bättre och sen om någon annan tycker att det är ett dåligt sätt att göra det på, det må väl vara hänt, men hela drivet handlar ju om att jag måste kunna leva det jag lär. Nu jobbar vi mycket med hållbarhetsfrågor. Ja, men då måste jag också göra det hemma. Då kan jag inte, då köpte jag en elbil då, va? Bara att jag tycker det är bra sätt. Men jag kan inte göra en sak på jobbet och sen något annat, utan drivet är ju där alltid. Okay. Så är det bara. Så det är det blir ju en helhet i det. Så livsstil? Ja, men det blir det. Absolut. Precis, ja. Okej, så för de som tittar på oss nu, om de vill bli en framgångsrik entreprenör, om du skulle berätta till dem en bok som du har läst, som du skulle säga du måste läsa den här boken för att det ska öppna din mindset till att bli entreprenör. Jag kan inte ge något tips. Däremot ska jag ge tips på en talare som var med på ett av våra arrangemang i somras, The Bridge Summit som vi hade i augusti. Det finns faktiskt på nätet om man vill plocka upp den. Yeah. Och han heter Gotham, kommer jag inte ihåg vad han heter efter. Men Gotham han är från Google och han pratade väldigt mycket om det här att vad som är viktigt och hur liksom som entreprenör kavlar upp ärmarna, gör saker och ting, sitter inte bara och skriver planer. Väldigt, väldigt bra. Så det är min rekommendation. Jag blev jätteinspirerad av honom. Och det handlar, som jag sa innan, väldigt mycket om mod, väldigt mycket om att liksom börja göra grejer, och det handlar mycket om att dela med sig och våga släppa in andra. Vi vill intervjua dig för att vi tänker att du är en outsider. Jag vet inte om du tänker själv att du är en outsider. Men till de som vill bli en outsider, om du skulle berätta en sak som kommer från ditt hjärta nu och säga ingenting som kommer från ditt hjärta nu, om det kommer någonting till dem, direkt till dem. Ja, men jag tror att man måste våga tro på sig själv. Man måste våga göra saker och ting för att man tror på det och brinner för det. Och bara testa. Bara gör det. Bara ut och testa. För det är det som gör världen lite bättre och lite mer spännande. But just do it. Okay, outsiders. I hope you enjoy it. Tack så mycket, Jasmin. Tack själv. Tack jättemycket. Yeah, tack så mycket. Outsiders, vi ses. Hej då. Skriv ner ett citat som du tar med dig och jag ska följa upp. I see you outsiders. High five. Make a move. Say yes. Yes. Say yes. Yes.